い。助けて。Hon är här. Hon har inte gått någonstans. Du måste hjälpa på den också. Nej, nej. Där, alltså, de bor ju i ett speciellt rum. Ja. Den är här. Är det, brukar man få fler än åtta eller? Det är väldigt maxat. De flesta brukar få nästan, ja, typ hälften. Så att hon... Ja, men de går under dig. Ja, men kör. Fast sen växer de ju också. Gud vilka söta. Otroligt. Var din så här lite närmare du, när ni köpte? Var det? Var flaxig så här lite när ni träffade honom? Den här brukar ju... Det måste ju vara när man köper. Om två veckor flyttar de. Flyttar de om två veckor? Ja. Varför flyttar de om två veckor? Jag känner att 11 hundar är lite för många. Är det 11? Det var så 8 stycken. Ja. Kommer du behålla någon då? Nej, inte hemma. Jag får inte stå hos. Nej. 3 tycker han är nog. Ja, vad svårt. Mm. Ja, det är inte bort ja. De här. Jo, men det är inte så kul. Nej. Men det, man säljer dem när de är 8 veckor alltså. Aj, aj, ja, alltså, så då är det perfekt ålder att hitta hemma. Ja, då är de som mest öppna för nya. Ja, nya intryck och så vidare. Oj, oj. Är det busig? Oj, vad det blir. Men är det någon som kommer som får syska? Alltså om att de flyttar 2-2 eller är det någon? Alla är spridsyn. Ja. Alla. Man köper bara en. Ja, det är inte så bra att köpa 2. Om man inte vågar klappa en hund, va, då är det kom så får du sätta här så får vi. Vad tror du att de kan göra? Och sen busar de. Min mamma. Men mamma, de var den. Jag tänker... Då var det många som de inte kände i sina dagar. Kanske. Är det busigt värt? Är du en busig svart valp? Busig, busig, bus. Ah, busig, busig, bus. Oj, puss, puss. Yeah.
Det är gott med löv. Det är gott med löv. Och den där var lite fina på storlek på andra två. Den svarta är störst. Vad ska ni ge på Anna? Kan ni komma? Ja! Mamma, du väntar på mig mycket. Ja. Tack, Bucky. Jo, tyska. Oj, förlåt. Nej. Miljöträning, man vänjer dem vid olika ljud och sånt där. Oj.